Web Application Architecture. Så kanske den första frågan som man behöver ställas där, det är väl varför skulle vi kunna tänkas behöva någonting i den här stilen med en arkitektur? Och det här egentligen är väl en fortsättning på resonemangen som vi hade här, var det förra veckan? Ja just det, det var det. Det var då jag hade feber. Där vi pratade lite olika sätt att organisera våra applikationer och sättet liksom hur vi betraktar en applikation, om vi utgår ifrån hårdvara eller om vi bara tittar egentligen på hur vi har valt så att säga organisera vår kod i logiska lager. Vi kommer såklart att fortsätta betrakta våra applikationer utifrån de här två olika principerna, men det handlar om här initialt i alla fall, det är att vi har en klient som gör requests till en webbserver och tillbaka ska vi få någon form av HTTP response. Och hur ska vi då göra det där egentligen? Ja, det är det som vår arkitektur så att säga ska hjälpa till med. Och anledningen till att man har den här bilden, det är liksom för att trycka hårt på att det är skillnad utvecklat på kod som körs på klienten kontra kod som körs på servern då. Och på klientsidan, det är ju bestämt, vi ska ju göra en webbapplikation som webbläsaren ska kunna exekvera på det ena eller andra sättet, och då har vi HTML, CSS och JavaScript att leka med. Men så ser det inte riktigt ut på serversidan. För servern där kan vi köra i princip vad som helst, vilket språk som helst, på vilken hårdvara som helst. Det är upp till oss själva att bestämma det där. Varför då detta då? Ja, det som händer på servern och hur det händer där, det är ingenting som klienten på något sätt behöver bry sig om. Eftersom det enda som klienten ser röken av, det är just det som man får som svar på ett respons. Och hur det där responsen tillverkas, det spelar ju ingen som helst roll ur klientperspektivet. Däremot för oss som utvecklare har en jättestor betydelse. Så kan man fundera på lite i den verktygslådan som vi har och som vi ska leka lite runt omkring här egentligen i den här kursen. Och nu säger jag leka, för det kan man ju tycka att det här inledningsvis är. Men det är faktiskt det här verktyget som vi har. Nämligen att vi har en inbyggd modul som heter HTTP. Och med hjälp av den så kan vi skapa en server, och med den här servern kan vi börja lyssna på en viss port. Och det här är alltså inbyggt i Node.js som vi ska använda oss av som plattform för våra webbapplikationer som vi skapar på servern. Och med hjälp av den här modulen då, HTTP då, så kan vi då ta emot förfrågningar och skicka iväg svar då över HTTP-protokollet. Så vi behöver liksom inte bry oss om det här på en lägre nivå än så. Det handlar om här brukar man då säga att det är en händelsestyrd programmering. Det vill säga vår kod som vi skriver, den reagerar på händelser. Så det som vi har här nu då, det är att vi har skapat en funktion då som anropas så fort som det kommer in en förfrågan. Så fort som det kommer in ett request så utlöses den händelse, och sen så kan vi agera ute på den händelsen. Och i det här fallet så talar vi om att vi bara ska ta och returnera vanlig text härifrån. Och vad annat att returnera egentligen eller skicka till klienten över HTTP-protokollet annat än Hello World. Exakt så som det här meddelandet såg ut i den första boken som introducerar programmering på det här sättet. Med gemener Hello World med ett avslutande radbrytning spelar ingen roll egentligen här överhuvudtaget när det är HTML, men vi ska väl hålla oss till historien på ett sant sätt. Och svårare än så här är det inte.
Annat än när vi ska börja göra riktigt stora och lite större applikationer, då är det inte så roligt att bara hålla på med de här delarna. Vi ska göra det här lite mer avancerat. Okej, ja, vi har en startsida som ska visas och vi har någon about-sida dessutom. Med andra ord, en applikation här som har två stycken sidor. Och återigen så håller vi oss det väldigt, väldigt enkelt. Vi skickar inte tillbaka någon HTML utan bara vanlig helig text. Och ändå så har den här koden blivit ganska mycket mer komplex än vad det var på den tidigare bilden. Eftersom vi har infört någonting som heter routing. Och med routing, vad menas med det? Jo, beroende på vilken URL, alltså vilken resurs som efterfrågas, så måste vi utifrån den efterfrågade resursen göra olika saker. Så är det routern som vi så att säga efterfrågar här, så ska vi bara skicka tillbaka start page. Är det däremot about som ingår då i vår URL, som är den resursen som efterfrågas, då ska vi bara skicka tillbaka about. Och hur fixar man det där då? Ja, man kan ju till exempel skriva ett reguljärt uttryck som plockar fram de här olika delarna i URL så att vi kan agera ut efterfrån det och så att säga upptäcka vad det är för någon resurs som efterfrågas. Och som ni förstår alltså så ökar ju komplexiteten enormt mycket så fort som vi börjar slänga på query strings, har lite mer komplexa kanske URL:er där det ingår variabler, till exempel svärden på olika sätt. Så det här blir fort komplext. Så det skulle ju vara bra om vi hade något sätt som gjorde det här något enklare. Så nu är den ju lite gjort oidentifierbar där det där lilla tåget som rullar på. Då. Ja, det är faktiskt Arlanda Expressen och det är framförallt att det där med Express som blir intressant i det här fallet. För vi ska börja jobba faktiskt med ett ramverk som gör allt det här så att säga brödkodandet mindre. Vi behöver lägga mindre tid på att undersöka liksom, vad är det för någon URL, vad är det för resurser som efterfrågas, hur ska jag plocka fram den här lilla delen av URL för att kunna identifiera resurser och så vidare. När jag inte får tag i en resurs, hur ska jag skriva det, hur ska det hanteras, allting sådana där saker är ju som klippt och skuret för ett ramverk att hjälpa till med eftersom det är så mycket standardgrejer runt omkring det här. Så det är det vi ska komma att använda ett ramverk till för att ta hand om alla standardsaker som vi alltid måste säga finnas med i en webbapplikation. Och, för då slipper vi de här delarna som vi ser framför oss här. Ett oerhört enkelt litet problem som blir fotkomplext. Och det här är ju första gången egentligen nu i utbildningen som vi faktiskt tar in ett ramverk, något som kanske inte ingår direkt i standarden då. Och det kan ju passa tycker jag att börja och göra det på servern just, eftersom på servern så har vi ju precis som du inledde med den här friheten på ett helt annat sätt kanske än vad vi har på klienten där vi är hårt styrda. Och när vi använder ramverk på klienten så kan de i viss del hjälpa oss att skapa kod som går att köra på klienten. Men på serversidan har man ju andra möjligheter. Och det här ramverket nu som du kommer att presentera, det är väl som så då att det är svårt. Och vi ser ju här bredvid varför det är svårt att skriva den här typen av applikationer utan att ta in ramverk. Och jag tror i praktiken att det är väldigt, väldigt, väldigt få som skriver den här typen av applikationer utan ramverk, om ens någon. Nej, man brukar fastna i att om man är intresserad av den biten, då sitter man och skriver ramverk istället för applikationer. Och det har väl kanske hänt att man har gjort. Ja. Men vilket ramverk då? Det finns ju inte bara ett. Det finns ingen standard beträffande det här. Men man kan ju säga på något sätt, om vi håller oss till Node-världen här nu då, så finns det en de facto standard. Och den kanske den här lilla tabellen illustrerar. Det var väl helgen som jag tittade på antalet nedladdningar på R-veckobasis på det här. Så
Det finns ett ramverk som heter Express, nästan 16 miljoner nedladdningar i veckan. Sen så har vi Koa, Hapi, Fastify, Feathers, JS och Sales. Plus, jag vet inte hur många fler ramverk alltså. Sen så prenumererar jag lite på en sån här nyhetsbrev som jag får en gång i veckan runt omkring. Vad är det för någonting som är på gång med Node.js och såna här saker? Så är det senaste där så listar de några ramverk eller uppmärksammar de några ramverk som de tycker verkar vara intressanta för framtiden om inte annat. Och då kommer man in på Tiny HTTP, FaultTS och Pure HTTP. Men där ser ni ju liksom volymen på nedladdningarna, den är inte speciellt stor, men det var inte speciellt länge sedan som de här projekten sjösattes i alla fall. Men Express är alltså det ramverket som vi kommer att jobba med under den här kursen. Det finns jättemycket material. Det finns på MDN hur man använder Express till exempel. Det finns inte för de andra ramverken. Jag menar, K är liksom 600-700 000 nedladdningar i veckan. Alltså såklart finns det massvis med material runt omkring det. Likadant med de övriga som listas här. Men de här olika ramverken kan man fundera lite på. Varför finns de här olika? Ja, de är bra på olika delar egentligen. Och det kanske är som så att Express där så är man inte riktigt nöjd med vissa delar av det. Då har man forkat Express och byggt vidare på det. Sales är en sån till exempel, har jag för mig, som är ett balkongbygge så att säga på Express. Och det är några av de andra här också som bygger på Express också. Men hur som helst, bara den här tabellen får väl motivera varför vi har valt i den här kursen att jobba vidare med Express. Sen förutom det här så finns det andra bitar här som kanske är lite mer subtila för er då, men jag har suttit i många år och jobbat med många olika ramverk, suttit och jobbat med många olika ramverk för webbapplikationer och Express. På gott och ont så kan man jobba med Express på jättemånga olika sätt. Det målar inte in den på något sätt i ett hörn. Så man kan ju liksom använda Express på bra och dåliga sätt. Så självklart kommer ni få lära er det bästa sättet att göra det här på. Ja, skämt åsido. Det sättet som ni kommer att lära er Express och använda er av det där kommer ni ha glädje av om ni sitter och jobbar i några av de andra stora ramverken som finns, som inte nödvändigtvis har med JavaScript att göra. Som ASP.NET, Ruby on Rails, ja, whatever. Eftersom vi har snott eller blivit inspirerad av olika delar i ramverket och de ramverken och applicerat det så att säga på Express här. Så vi får se lite vad det här tar vägen helt enkelt. Men innan vi ramlar in på ramverket så måste man först börja titta lite närmare på det här med det som ibland benämns som full stack models. Det vill säga, hur ser vår applikation ut? Och jag menar, ibland i annonser där man söker utvecklare för webbapplikationer så kan man hitta ord som LAMP och WAMP och ja, det finns hur många som helst. Men vad innebär det där för någonting? Ja, det innebär i princip, hur har man tänkt att den här stacken för den här applikationen ska se ut? Och med stacken då, så om vi bara tar LAMP som exempel, så pratar man där om operativsystem på servern Linux. Vad är det för någon webbserver, Apache? Vad har vi för någon databas, MySQL? Eller nu på senare år så kan den där även ersättas av MariaDB. Samma utvecklare, olika huvudmannaskap kan man väl säga. Och sen då språket i det här fallet på LAMP som är PHP. Sen så finns det ju då sådana här stackar som man pratar om runt omkring när det gäller JavaScript då. Och
när vi pratar JavaScript, då blir det intressant med ett begrepp som heter då full stack JavaScript. För då betyder det helt enkelt att genom hela applikationen så har vi bara ett enda språk som vi sitter och utvecklar med, och det är JavaScript. Och då kan man hitta sådana här förkortningar som MIN och MERN. Och MIN, det betyder helt enkelt, okej, vi har en MongoDB som databas. Vi har Express som vårt ramverk på servern. Och vi har Angular för att generera upp det som vi behöver genereras upp, som ska köras ute på klienten. Och sen så har vi då som plattform då på servern, en sådan Node.js. Sen så finns det MERN. Det är väl kanske vanligare då än MIN då, eftersom React är en stor nu, just för stunden i alla fall. Så det är bara frågan om vad ska vi hålla på med? Ja, det räcker med att lära sig ett ramverk. Någorlunda i alla fall. Och det kommer vara Express. Så varken MIN eller MERN kommer vara den stacken som vi kommer att jobba med under den här delen av kursen. Utan istället får det väl bli main eller någonting sånt där. Mm. Så vi kommer alltså att jobba med MongoDB som vår databashanterare. Vi kommer att jobba med Express som vårt backend framework. Alltså det är ramverket som vi har på servern. Och vi kommer att jobba med vanilla JavaScript på frontenden. Och sen Node.js som vår plattform såklart då. Alltså vår backend runtime environment som det står här. Och vår backend här, Express då. Där kan man också konfigurera upp Express på väldigt många olika delar. Som till exempel vilken vymotor, vad det nu är, man ska använda. Och den vymotorn som vi kommer att använda oss av här, den bygger på någonting som heter Handlebars. Och just den specifika vymotorn vi kommer att jobba med heter Express HBS. Och databasen kommer vara en dokumentdatabas MongoDB. Vi kommer inte att jobba på något sätt med relationsdatabaser. Då kan man börja fundera på varför det då? Ja, man behöver kunna väldigt, väldigt, väldigt mycket mer runt omkring hur en relationsdatabas fungerar kontra hur saker och ting fungerar med hjälp av en dokumentdatabas. Då räcker den kunskapen som man redan har idag, eftersom det som vi jobbar med här när det gäller dokumentdatabaser, det är någonting som påminner mycket om JSON. Sen får vi väl se hur mycket som man kommer att se det där, se röken av det här. Alltså själva MongoDB i slutändan i alla fall. Och då hoppas jag verkligen då, för egen skull här, men det här kommer jag ju ta upp och diskutera mer runt omkring imorgon. Och det handlar ju egentligen här om MongoDB, hur man väljer att köra den så att säga, om man vill hosta den själv. Eller om man använder något som är molnbaserat istället. Och har man fått snurr på sin Docker-installation på sin lokala dator, så är det alltså piece of a cake. Och då är det verkligen så. Det är en smulas jobb att dra igång en MongoDB. Det är inte speciellt jobbigt att göra det. Det är två stycken kommandon som krävs och sen så rullar vi. Oerhört enkelt, men det får vi ta och återkomma till om imorgon. Okej, då, vad är Express då? Ja, om man går in på deras webbsite här, expressjs.com, så hittar man rätt så tidigt är att Express, det är ett litet flexibelt ramverk för Node.js som vi använder oss av för att skapa webbapplikationer. Kan man också använda det här för att skapa webbtjänster. Så det är ingen större skillnad, det beror ju på hur vi väljer att hantera URL:erna egentligen när det kommer in för frågan. Och Node.js, som vi nu ska titta på det egentligen ur ett, ska vi säga då, webbserverperspektiv. För jag menar, Node.js, det är ingen webbserver. Däremot så innehåller det moduler som gör att vi kan skapa webbapplikationer. Så vi kan starta igång en server, en webbserver. Och den här, det är enkelt att
sätta upp, alltså att konfigurera. Vi behöver inte ta någon, tänka på det här egentligen, att vi behöver hantera förfrågningar parallellt på något sätt. Eftersom Node.js som bygger på V8 eller använder sig av V8, det är ju single-threaded. Och sen dessutom så är det ju så här att det spelar ingen roll vilket operativsystem vi har. Vi kan köra det här på vilket OS som helst. Så vi behöver inte ha en Linux-maskin egentligen att köra på. Det går lika bra på Mac OS-plattformen som på Windows-plattformen att köra det här. Och ingenting är ju nytt under solen här. Och synnerhet inte när vi kommer till ramverk. Min erfarenhet är väl att det är sällan som det kommer något helt nytt, utan det är väldigt många ramverk som har blivit inspirerade av varandra på det ena eller andra sättet. Och ett tidigt ramverk, ett programspråk som heter Ruby, det hette Sinatra, som senare blev då, utvecklades väl till Ruby on Rails, då, till ramverket Rails. Och det är det ramverket som Express vilar på och hämtat en del av sina idéer. Så inspirerat av ett annat ramverk och sen då användes av den funktionaliteten då som Node.js erbjuder i form av en modul som heter Connect då. Så kunde man då börja bygga upp ett ramverk som gjorde att det blev enklare för oss att skapa en webbapplikation. Och det finns väldigt mycket att läsa runt omkring Express och allt sånt där. Jag menar, 15 miljoner nedladdningar i veckan. Deras sajt innehåller schysst och bra dokumentation. Så det är bara att gå in och kika där om man vill lära sig lite mer runt omkring vad Express egentligen är och hur man kan använda det. Och det kan jag väl säga med en gång att på det viset som vi lägger upp det här och visar hur det här kommer att användas kommer det kanske inte att vara helt överensstämmande i alla avseenden hur deras egen dokumentation ser ut. Men det där har mest att göra med egentligen att vi har så att säga, tweakat det här lite för att det ska påminna om så mycket som möjligt om andra ramverk som ni eventuellt kan tänkas stifta bekantskap med i framtiden här. Så, då tar vi vår minimala Express-webb-applikation då, som gör exakt samma sak som vi gjorde här för några bilder sen. Om vi går tillbaka till den där så hade vi med lite enkel routing utan att ha något ramverk inblandat, bara standard Node.js-moduler här egentligen. Va? Så istället för att skriva det här så när vi har lagt på Express och kör det istället och reduceras den där koden till någonting som till exempel skulle kunna se ut så här med exakt samma funktionalitet. Så routingen här är ju något enklare. Det finns ju redan i ramverket, så enda som jag behöver göra här egentligen det är att tala om att jag är intresserad av när någon efterfrågar roten på min applikation och vad ska jag göra då? Då ska jag skicka tillbaka startpage. Jag behöver inte spesa här på något sätt egentligen vad det är för content type och liknande. Ramverket skjuter om sådana här saker åt mig. Har jag då en annan efterfråga här som är about, samma sak där. Jag behöver bara skriva slash about, ramverket tar hand om det här och kontrollera så att det här också är så att se till att jag skickar tillbaka just den här strängen about här. Sen kan man då fundera på lite, om jag efterfrågar en resurs som inte finns då? Jag skriver någonting annat än about, jag skriver någonting annat än bara ett vanligt slash där. Okej, ramverket tar hand om det där och skickar ett inte så himla intressant meddelande, men statuskoden är definitivt satt till 404 åtminstone. Så jag menar, det här är ett typexempel på vad egentligen vad det är för någonting som ramverk är bra på, nämligen att göra saker och ting. De här brödkodandet slipper vi
utan allting sånt där händer i ramverket och vi behöver göra det och skräddarsy de här grejerna. Vad ska hända om den här resursen efterfrågas? Det är bara det som jag behöver fokusera på här. Så det som man gör här då, det är ju som okej, okay, Express har jag ju installerat med NPM install Express. Sen så skapar vi en app, vår Express-app. Vi konfigurerar upp att det är de här routesen som vi är intresserade av. Sen så är det bara att kicka igång och börja lyssna. Och då spesar man en port, i det här fallet har jag spesat porten 8080. Och lägger ut ett meddelande i terminalfönstret på servern. För att man ska liksom ha applikationerna startat. Och sen dessutom i och med att det står en länk här också när vi kör Visual Studio så går det ju att klicka på den där länken också så det blir enkelt att, så att säga, dra igång en klient som vi kan använda oss av för att kommunicera så att säga med webbapplikationer. Det står require där uppe, Mats. Är det mer en olycklig kvarleva eller finns det en tanke bakom det? Där får du upprepa en gång. Det står require längst upp. Är det bara en olycklig kvarleva? Det låter så för det just nu i alla fall. Ja, det är det definitivt. Mm. Oj, det var en bugg. Vi kör ju med import numera. Men tidigare, och när ni läser exempel på nätet så kommer ni säkerligen att stöta på att man använder required lite äldre sättet att inkludera. Skulle ni då ta och... det här kan ni köra rakt upp och ner kan jag säga då, och spara undan en fil som kallas server.js. Men är det som så då att man går in och byter det här och ersätter det här med import istället för require, då måste man ge filändelsen MJS i så fall, om man inte ska konfigurera så att Node.js vet att vi kör med ECMAScript-moduler. Men det kommer vi till. Det var ett förbiseende från min sida.